Första frågan till Sofia och Frida för 1000 kronor. Nu kör vi igång. Den lyder: vad av följande är en maträtt? Rockband, pojkband, jazzband eller isterband? Ja, det är isterband. Det är som isterband. Vi erkänner att ni känner... Gud vad skönt. Vad skönt. Vi är inne i matchen. Ska det vara så här? Nu känner jag 1000 i alla fall. Ja, 1000 kronor är era, för det är rätt svarat. Bravo. Andra frågan för 2000. Vad av följande ligger i Finland? Helsingborg, Helsingfors, Hälsingland eller Helsingör? B. Helsingfors. Ja. B. Helsingfors. Ja. Vi fortsätter med uppvärmningsfrågorna, kan man säga. Och det är rätt svarat och ni har 2000 kronor. Tredje frågan är för 3000. Och den här gången undrar jag: vad av följande är inte en typ av överrock? Ulster, paletå, duffel eller tights? Se då. Nej, det. Alltså tights har man ju på benen. Sofia. Jaha. Ja, ja. Kolla direkt vad jag... Ja. Vad av följande är inte en typ av överrock? Inte bra att läsa. Inte det är bra att läsa. Inte. Tights. Ja. Så att vi säger ju det, tights. Tights. Ja. Vad är en paletå? Det var det alternativet. Jag var lite osäker. Ja, är det en sån här halv... Nej. Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Men tights är i alla fall rätt svarat på den här. Nej, precis. Nej. Det är rätt svarat. Och ni har 3000 kronor. Tack. Bra. Ja, läs frågan ordentligt. Det går för fort. Sofia! Jag ska skärpa mig nu. Fjärde frågan för 5000 kronor. Ja. Vad heter den animerade figuren som bor i en ananas på havets botten? Champignon-Lasse Rektangel. Kantarell-Johan Trehörning. Musseron-Musse-Cirkel. Eller Svampbob Fyrkant? Men det är Svampbob. Bor han i vatten? Ja, han bor på havets botten. Ja, då tar vi det. Ja, det. Har ni barn? Ja. Hur många? 2. Vilken ålder? 9 och 12. 5 och 12. Ja. Därför litar vi mer på Sofia. Tittar de på Kantarell-Johan Trehörning? Nej, ja, den har vi inte sett. Men de tittar på Svampbob Fyrkant. Ja. Gör de det? Ja. Ja, det gör de. Och ni har 5000 kronor för det rätt svaret. Det är bra. Ja, det var bra. Pjuh.